Ja, ingen festivalsommar utan Howlin' Pelle och The Hives förstås. Igår så röjde de loss ner i Smålandsskogarna på Hultsfredsfestivalen. Och ikväll så är det dags för utmanaren Where the Action Is. Den här endagsfestivalen som just är igång utanför Stockholms universitet att få besök utav Fagersta killarna. Hur bra som helst Hives står det. Det roliga med den är att om vi hade varit jämförda med andra band så hade det varit en klar femma, eventuellt sexa då, som jag tyder det. Men eftersom man har sett oss åka så många gånger så var det en fyra. Det är synd att man har höjt ribban så sjukt högt för sig själv. Men vad krävs det? Tycker ni själva att det var en femma egentligen igår eller? Nej, vi var faktiskt det var fyra. Det var nog fyra. För man måste ju någonstans ta vägen och det var inte det bästa vi har gjort. Jag spydde på sista låten, det är osexigt. Det drog det ner lite. Ja. Det gjorde du inte antar jag. Va? Gjorde du det? Ja, för fan. Sjukt jobbigt. Det låter ju väldigt... Tydligen inte, och jag såg, folk i publiken sa att det var inte så att du spydde på något snyggt sätt heller. Hade man gjort det hade du kunnat bli en femma. Bara kom rätt över drumsen och brallorna och hela skiten. Ja, inte fina. Men ja, så kan det gå när man tar i från tårna. Ja. Men hur blir det ikväll då? Ikväll blir det jävligt bra för en femma. Nu, ja, idag ska vi försöka få till en femma. Idag har vi bra vad heter det? Förutsättning. Nej, men jag skulle säga competition. Ja, just det. Väldigt mycket bra artister och grupper. Vi har Helicopters och Queens of the Stone Age lirar före oss. Och det kommer ju, ja, jävlar vad vi får jobba idag. Mm. Båda de banden är ju fantastiska. Jag tänkte just fråga dig vad ni tycker om line-upen här på Where the Action Is. Jättebra, jag vet nästan inte ett band som är dåliga faktiskt. Vilket är otroligt sällsynt på festival. Vi är fyra spelningar här i juni månad i Sverige och inga andra. Så att, ja, vi kommer hem den andra i och för sig. Men vi har alltså en månad i Sverige, sommartid, med fyra svenska festivaler. Det har inte hänt på 10 år att vi har varit hemma så mycket. Så det är jävligt skoj. Alltså, vi spelar mer i Sverige än vi gjort på flera år. Det känns faktiskt fantastiskt kul. Det var en grej som slog mig igår när vi spelade på Hultsfred. Den svenska publiken är verkligen den blondaste publiken i världen. Allt på andra ställen om jordlådet är det mycket mer mörkt hår. Och det är sådana grejer man tänker på när man står på scen och blickar ut över ett folkhav liksom. Och fruktansvärt blont igår helt enkelt. Men när det gäller så här mottagande, känner ni någon annan typ av så här... Vad ska man säga, att de är lite stolta att vi är från Sverige ibland liksom. Det finns någon slags så här... Motsats till antelagen. Ja men precis, de alltså du vet, våra band ser man att de tänker lite grann. Lite som vårat fotbollslag. Ja.